Så, det här är ju en kanske mindre smickrande del av gräsmattan här. Jag ska ju bygga en rabatt längre upp som är som en bäck och som rinner ner sen i dammen. Men den här delen som är här framför mig, en rektangel här, den är inte, det finns inte någon riktig plan för den kan man säga. Så jag tänkte att i år så ska jag bara försöka bruka den gräsmattan på något sätt. Och då tänkte jag att jag skulle så här en liksom blomsteräng eller sådär för pollinatörerna. För då kan de blommorna liksom ta över den här ytan och minska gräset, och sen så kan jag kanske plantera det på något annat sätt nästa år. Det är ju också en liten sluttning här, så den är inte helt enkel tänker jag att hantera. Jag vet inte om jag kanske nästa år, om jag skulle förändra den här rabatten eller göra den på något annat sätt, ifall jag skulle typ lägga någon stock i mitten så att jag gör som en terrass eller så. Så det blir som två nivåer. Men det får jag ta en annan gång. Nu är alltså min tanke bara att jag ska göra i ordning den så att jag får blommor här och inte den här tråkiga övervuxna gräsmattan som blev förra året. Om vi tittar just på den här delen som är här så är ju rabatten liksom avlång så här. Och så har jag en gång här vid sidan, men jag upplever nu när jag har jobbat att jag vill ändå att den här gången ska fortsätta och gå rakt fram här. Så jag kommer att klippa gräset även här, så att det kommer bli en liten del där och en större del där. För att den här passagen känns mycket mer naturlig än att gå den här vägen. Däremot så vill jag ändå ha kvar den vägen där för att det ska finnas liksom en gräsmattekant längs med staketet här. Så den här ytan kommer jag jobba upp så att den blir gräsmatta igen då. Men här kommer jag göra bäddar. Det jag kommer så här är en liten röd eller korallfärgad vallmo som jag hittade och tog frön ifrån i förra sommaren. Jag kommer så två stycken mixar som jag har fått ifrån en kompis med olika typer av sommarblommor. Jag kommer att så blodklöver som också är en jättebra gröngödslingsväxt. Jag kommer att så honungsfacelia som också är en gröngödslingsväxt. Och sen så kommer jag så lin. Och jag tror egentligen inte att det är så bra att så lin på det här sättet. Jag hade en linsådd i en pallkrage förra året, vilket blev väldigt kul. Men jag kan inte riktigt upplåta den ytan i år. Kanske att jag ska så linet just här då. Då får jag ju ändå en yta där jag har lin på. Och sen så sår jag de andra blommorna där. Det kan ju vara en bra idé kanske, nu när jag tänker efter. Det här är lin som är med i ett projekt där man sår lin och får en massa uppdateringar. Och det finns i Västra Götaland och jag tror även att det finns i andra ställen nu. Det heter en kvadratmeter lin. Så om du är intresserad av det så är det bara att söka på detta så får du information om det, om du kan vara med också. Det här känns ju inte superultimat att så i som du förstår. Och jag och min syster pratade i ett av poddavsnittet som vi kallar för Radguard då. Där pratade vi just om hur man kan gå tillväga. Och jag tänkte att jag först skulle ta fram röjsågen och köra ner det här som sticker upp. Sen så ska jag använda stålkratta för att kratta bort allt material. Och sen så kommer jag även toppa med en sån här dressjord, alltså en jord som man använder på gräsmatta, och även en del såjord och sånt som har blivit över det här året. Så att jag får liksom en liten jordmån i detta i ytterlaget att så fröna i. Så får vi se vad som händer. Så här kan det i alla fall inte se ut.
Så, nu har jag krattat så mycket jag har kunnat eller så mycket jag har orkat. Jag har fått bort ganska mycket av mossan och en del av gräset i alla fall. Det är ju såklart väldigt mycket gräs kvar och skulle jag lämna det här öppet så skulle det ju börja växa supermycket. Men nu ska jag alltså täcka det här lite grann och då använder jag mig av en dressjord. Och det är helt enkelt bara för att jag har påsar kvar av den. Så, och det är ju inte ultimat att använda att så linfrön på gräsmattan, men jag tänkte ändå att jag skulle prova det. Och tanken med att jag trampar ner jorden, det är ju för att det ska fästa lite bättre. Risken är ju att fåglarna som bor här i träden kommer att börja picka på fröna. Så att jag vill ju gärna att de ska ligga lite skyddade under jorden i alla fall. Jag ska göra samma sak här. Det kommer snart börja regna så jag tänker att det är ett bra sätt att så nu. Jag funderar på om jag ska så fröna först och lägga på jorden sen eftersom det blir ett så tunt jordlager. Jag tror att jag ska testa det här och se om det funkar. Och nästa gång som du ser mig i den här videon så hoppas jag ju att det finns blommor här. Ja, så här blev det. Nu är det mitten på juli och man kan väl säga att min Radguard är färdigställd, eller vad man ska säga. Det växer ju helt klart en del gräs ifrån gräsmattan och det blommar ju. I början så försökte jag ta bort gräset, det som blommade då, men nu har jag låtit det vara. Blodklövern har precis börjat blomma och jag tycker det blir jättefint. Honungsfaselian håller på att blomma över nu så jag ska ta frön ifrån den. Det som också finns i den här rabatten, det är ju en del blåklint, några vallmo. Det finns ju också prästkrage, men det kommer ju från gräsmattan så det är inte jag som har sått den, och rölleka också. Jag har sett några andra blommor också, men jag vet inte riktigt vilken sort det är, för det är väl i en sån här, den här blomstermixen då, så jag har inte riktigt koll på vad den här blomman heter som är här precis. Överlag så tycker jag väl att jag är nöjd. Jag skulle nog gärna bearbeta den här jorden lite mer till nästa år om det är så att jag skulle pröva att så här igen. Så jag skulle kanske hacka lite mer för att just få upp en bra bädd. För här till exempel är det ju en del som inte är någonting sått, utan det är bara gräs som växer där. Vilket inte är fel i sig. Det gör ju att en skalbagge här precis bredvid mig till exempel kan bo liksom. Men det hade varit roligare om det kom ännu lite mer blomster. Här på andra sidan så växer ju linet och det växer jättebra. Jag är faktiskt väldigt förvånad över hur bra det har funkat att ha det här. Det växer betydligt bättre skulle jag säga än vad det gjorde i den pallkragen som jag hade det i förra året. Där jag behövde stötta upp väldigt mycket för att det skulle liksom klara sig. Jag upplevde att det vissnade ner på något annat sätt då. Jag har inte vattnat det här överhuvudtaget utan jag har bara låtit det vara. Så det är ett ganska enkelt sätt kanske att skapa lite blomster. Men som sagt, det hade varit trevligare att få ännu mer blommor nästa gång och lite mer variation i det. Ja,
Men om du har några tips på hur du har gjort någon typ av blomsteräng i din gräsmatta eller i en rabatt eller så, så kan väl du lämna de tipsen här nere i kommentarsfältet så vi kan dela med oss av varandra. Jag tycker att det här har varit spännande i alla fall och jag är sugen på att så mer för att liksom främja pollinatörerna. Och om du vill se mer ifrån mig som inte handlar om Red Coal Gardening så är det bara att trycka på prenumerera eller titta på videoförslagen här bredvid.